I utställningen Det textila är politiskt på Rian Designmuseum visas textilkonst från flera olika epoker. En av konstnärerna som visar verk från 1970-talet är Annika Stjärnlöv. Hennes arbeten är särskilt intressanta eftersom de kritiserar kommunistdiktaturen i Sovjetunionen, något som var ovanligt inom svensk textilkonst vid den här tiden. 1969 flyttade jag, min man och vår son som då var 4 år, till Moskva. Min man Sture, han hade fått ett erbjudande att bli TT:s nyhetsbyrån TT och de nordiska ländernas korrespondent i Moskva. Vi var ju väldigt avskärmade från, de ville absolut inte att vi egentligen skulle ha några kontakter med vanliga ryssar, men vi, i och med att vi bodde där vi bodde, det var ett speciellt område. Där bodde också alla de andra utlänningar från hela världen. Det var korrespondenter, diplomater och affärsfolk, folk från SAS och så. Som vi genast blev goda vänner med givetvis. Alla som kom och gick höll man ordentligt koll på. Entrén var liksom bevakad dygnet om med miliser som stod i små vaktkurer. Så ingen kunde smita in utan att identifiera sig. Och själva så visste vi hela tiden att vi var bevakade och avlyssnade i högsta grad. Mikrofoner fanns säkert överallt. Vi försökte ibland leta om vi kunde hitta dem. Men det gjorde vi aldrig. Vi såg aldrig några fysiskt, men vi var ju alldeles säkra på att man kunde inte prata fritt och framförallt inte umgås med andra ryssar eller några som kunde på något sätt. De kunde bli straffade om de umgicks med utlänningar. Det var absolut förbjudet egentligen. Något som var väldigt roligt, det var att följa med någon av de som hade bott länge i Moskva och talade ryska och var goda vänner med de här så kallade dissidenterna eller konstnärer, författare. Och det var ju också ett sätt för de här personerna som då, alltså det var personer, konstnärer som inte var med i konstnärsförbundet eller författare som inte var med i författarförbundet, för att de var inte godkända, de målade inte som man skulle göra dem. De målade fritt. För de andra var ju statligt anställda, så de hade ju sin lön. Och bara de målade sina plakat eller propagandaaffischer och sådant. Eller skrev det man skulle skriva i böcker. Så. Men det var ju också ett sätt för de här dissidenterna att få lite skydd. Om det skulle hända någonting så hade man då kontakter med väst. Eller med utlänningar som då kunde larma om. De försökte några saker att till exempel arrestera dem eller ta in dem för förhör. För det var ju faktiskt förenat med stor fara att vara obstinat där. Ett av verken i utställningen där Annika Stjärnlöv skildrar vad som kunde hända med författare och konstnärer i Sovjetunionen är det tredelade verket Arresteringen av författaren Andrei Amalrik från 1970. Ett verk som alltså vävdes under den tiden Annika bodde i Moskva. I den första bilden visas en scen från en polisbil. Vi ser ett ansikte i backspegeln med solglasögon, en fängslad hand som håller en bukett med liljekonvaljer och en pratbubbla som på ryska säger "Håll dem här så länge." Det är författaren Andrei Amalrik som själv hade berättat om hur han en dag blev arresterad av ett par poliser som kom och hämtade honom. På vägen till fängelset stannade de vid en skogsdunge för att plocka blommor till sina fruar. Och Annika Stjärnlöv har själv kommenterat att för poliserna så var det här en trevlig utflykt i solen, medan för författaren blev det början på en flerårig fängelsevistelse. I triptykens andra del ställs författaren naken inför en undersökningsdomare i fängelset. Och i den tredje bilden skildras hur han har blivit en av många fångar, ett stort led med fångar i ett av de ökända lägren som fanns i Sovjetunionen. Jag lånade en liten bit ifrån Alexander Solzhenitsyns bok En dag i Ivan Denisovits liv,
när jag gjorde den här sista pusselbiten här. Jag tyckte det var så en fin skildring. Solzhenitsyn fick ju Nobelpris också 1970, men han kunde ju aldrig komma, han kunde inte hämta det, för då skulle han inte få komma tillbaka till Sovjetunionen. Jag citerar från boken här. En grupp fångar som har ställt upp sig, de ställts upp på led. Och en av fångarna säger, såg upp på månen som då grinade purpurröd. Den hade redan klättrat upp på himlen. Den var smula nedan, säger de. Fången Shukov knuffade kaptenen i sidan och utbrast. Jo, kapten, vart tar gamla månen vägen? Vad säger er vetenskap om det? Vart? Ja. Vilken okunnighet, den syns ju inte. Helt enkelt. Hur vet du att den finns om den inte syns? Herregud, tror du att det är en ny måne varje månad, sa kaptenen häpen. Vad är det för konstigt med det? Det föds ju nya människor varenda dag. Varför skulle det inte kunna födas en ny måne var fjärde vecka? Tvi, spottar kaptenen. Jag har aldrig i mitt liv stött på en människa som är så dum. Vad skulle den gamla månen ta vägen? Vart? Hemma hos oss brukar folk säga, Gud smula sönder den gamla månen till stjärnor. Så har jag gjort här. Ah, vilka vilda, skrattade kaptenen. Och sa han, varför gör Gud det? Smula sönder månen men till stjärnor? Ah, det är enkelt, säger Shukov. Ryck på axlarna, stjärnorna faller ju ner ibland. Och då måste de ju fyllas på. Så där har jag gjort en bit av månen och stjärna. Och sen har jag tog med det ryska brödet här på sidan också. Och så går de här då liksom och pratar i ledet då, hade jag tänkt. Så det är liksom, och så har jag då skildrat akten här. Den här gobelängen, den är inspirerad av en liten bild från en så kallad underjordisk liten bulletin som vi skickades från hand till hand och beskrev olika fångläger i Moldavien. Och stjärnorna är i olika läger. Så det är bara från en liten bild från en tidning som jag hittade, att fick jag för mig att jag skulle väva upp kartan här. Så den skildrar då järnväg och lite olika saker och lite flod här och så. Och så figurerna då har jag bara lagt till som jag ville hitta på.